Okej, okay, så man drar ju alltid fram skärmen då. Det här är en oskriven regel. Bam! Alltså, man ska vara inne i spelet. Bokstavligen alltså. Kör dyraste. Det måste man göra. Man skiter den ser ut. Vilken är den dyraste av de här? Nej, bara för det. Jag ska köra med de fulaste knivarna jag har. Skuggdolkar, ultraviolett, battlescard. Eller stridsärad. Då har vi det. Nu jävlar. Har du guys från Svea? Energetic voice. Ja, de var dissa oss. Vi kör. Jag kan flasha mig. Ja, nu är det massa jättemånga mitt. Döda allihopa. Så ja. Woo! Fan, vi är bra på att spela. Nice. Alltså. Jävlar mig. Man lever ju! Jag bara, vad säger du såhär? Så bara, jag trodde också det, men sen så bara kollade jag så bara, han lever ju fan. Jag vill bara säga det, vi spelar med Zaitros, Saiyan. Vi kör en dual crew heter nu, inte solo crew. På kackelackan, för er som... För er som har missat det, men vi kör faktiskt på cash. Inte på Mirage. Jag önskar att vara Mirage, men ett lag som verkar vara lite aggressivt. Tryck då. Bra där. Nej, Samuel kan om man vill alltså. Nej, så här. Bra där, ja. Boom! Alltså får du över pen, jag dödade två. Oh, nice. Man. Can I buy it on Swish? You know, on Facebook? Hello? Åh, oh, det är fan din! Det är din! Torkar inte. Jag bara, fan svarar ingen bara. Oh, då står det ju fan Cytros här på den. Jag är helt bakom de flöten. Jag har inte rätt någonting då. Det är så här first game of the day. Vi bara kör. Oh, ja, det är samma med här då. Åh, där. Nej! Det är lugnt, det är lugnt! PB. Let's win! Kika, jag vet att du är här, jag vet att du... Där har vi dig, där är du. Där ja. 10 HP. Jag bara, ska man skjuta? Eller? Ja, vi skjuter! Fan, du går 10-1 ändå, asså! Vad händer alltså? Shit, att... You know what Sabaya is? You apologize for it? Yeah. Åh, bi! Det är helt otroligt! Klart släpp, du. Åh! Du bara stänger det! Snyggt, han är i mitten också. Och en till. Nice! I love you! Do you love me? Yeah. Yes! Han älskar mig! Maybe it's a B-rolle? B-rolle? Åh, shit, man! Bi! Såja! Hinner jag? Nej! Nej, dog en kit! Du är 5 lax och köper inte kit! Ja, jag går ifrån. Såja, han bara dör, jag bara gör min grej, jag bara skjuter den, bara pang! Alltså jag är bäst, ja, alltså, det är helt otroligt. Nej! Jag har 5 EVPs, oj! Det är dags att ställa sig med händer snart, jag kan lägga en flash här. Ja, en hoppar över. Nej, oj. Snyggt. Maybe it's a B-rulle. Nej, it's a B-rulle. Vänta. Åh, oh, det är snyggt. Oh, ja! Smurfar vi eller vad händer alltså? Vad fan? Det är friskigt, maybe. Vi drar på shades så får vi lite så här utmaning. För nu ser jag lite så här suddigt liksom. Nu ser jag lite så här... Åh! Oh, jävlar, jag fick sitta! Hej då! Det är helt otroligt. De kör kniven. Nej! Knivna. He's low. Ta den här, då donerar jag ett skin till. Jag säger inte att det är bra skin, men jag donerar ett skin. Nej, det var inte ett skin. Åh, jävla! Nice try, man. Det är bra, alltså. Vi är 10-5. Jag tror inte det kan bli bättre, alltså. Okej, jo, det kan det bli. Men alltså, vi kör en B-rulle. Let's do a B-rulle. In Sweden we say B-rulle. But I translate it to B-rulle. All right? All right. Yeah, okay, good. What the fuck? Nice! Det är så lätt! Alltså det jag sa ju i B-rullen, alltså, det är såhär... Jag sa lätt att vi skulle vinna liksom att alla överleder och styr, men jag sa att vi skulle vinna och det... Eller det kanske, jag kanske inte sa det än. Det går
B då. Det var killar. Killsen. Något sånt där ja, i den stilen ja. Sådär. Så jävla. Otroligt. Helt otroligt alltså. You said Norway, right? I can say some words, all right? Spise. Spise. Orange, have you spise today? No, I'm talking. Snacka med dissa sönder. Nej, shoot! Alltså får jag 30 fallet då vet jag inte vad som händer. Jag tror aldrig droppat 30 bomber. Men du är enkel ifrån. Jag tror aldrig droppat det, alltså när jag inte har smurfat i någon video på YouTube. Det är helt otroligt. Oj, han kan också tappa. Nej. Nej. Då blir jag så. Åh, träffa honom. Jupp. Titta på, det är Subaya. Det var skicka alltså. Det kan också, det var försök. Asså! Man har gassat en snake har... Såja! Jävlar! 30 bomben! Let's go! Såja, nu är det 30 bomben! Såja! Jävla fint! Boom, boom, boom! Kom igen då, glömmer! Jag rankar i alla fall inte, men... Nej, inte jag heller. Det är så jävla... Åh, fick en låda! Ja, och du med? Ja, jag med. Nu blir det case och nu blir det knife. All right, guys, folk, det var allt för den videon. Hoppas ni diggade den. Och om ni diggade den, glöm inte att lämna en like. Prenumerera på kanalen om ni är nya. Glöm verkligen inte bort det. Tack en gång för 100k subs. Det betyder verkligen fett fucking mycket. Mycket kärlek, mycket cred till varandra kotte som subbar på mig. Prenumerera på mig på YouTube då. Men då, det betyder verkligen fett mycket. Som alla som följer mig, så det är verkligen king. Så en big shout out till er. Och om ni vill ha fler så här kompvideos med andra YouTubers, nu med sajter, så lämna hans link i beskrivningen. Alltså till hans YouTube-kanal liksom. Kommentera då det i kommentarsfältet så vet jag liksom. Glöm inte att följa mig på Instagram, så att vi vet hur det är. Så får ni så bra, peace out.